Hej allihopa! Idag hade jag tänkt att göra en video som jag ska berätta om vad jag har gjort idag. Och då sätter vi igång då! Idag har jag ätit frukost och varit hemma hos min kompis som heter Stina. Och hon är min bästa kompis. Ja. Och sen har jag åkt till Ekobus med hon. Sen har jag varit ute och spionerat på hon. Nej, inte hon. Några andra folk. Och sen har jag springer ner till min mamma för jag skulle åka hem. Och det var bara det. Så nu hade jag tänkt att sätta igång och sjunga en låt som är jättebra. Snart kommer den. Så, då ska jag börja. I läns dansar vi mot sommaren. Dun, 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 dun. Kommer vi festa här med rinningen. Dun, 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 dun. Här vill vi festa fucking fyr igen. Dun, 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 dun. Kommer vi så värsta fucking fyr igen. Dun, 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 dun. Kommer vi och festa facken fir igen. Dun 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 dun. Oh oh, we can show where we andas tillsammans. Oh oh, we can show where we andas tillsammans. Ja, det var det. Nu hade jag tänkt att sjunga en till låt. Och snart kommer den. If I get left to get, do we don't stay on to get. Tell me understand how this to love it, no change. If I show you my fault, if I get on my job. Tell me understand how this to love it, no change. If I got love to get, do we don't stay on to get. Tell me understand how this to love in a way.